Kapitel 1, 2014. Veronica, idag tyckte jag att jag såg James igen. Jag börjar så här för att du ska fortsätta läsa. Du svarade aldrig när jag försökte nå dig och till sist insåg jag att det var meningslöst. Nu har vi inte hörts på mycket länge och det är svårt att veta hur jag ska uttrycka mig. Bara den här inledningen har tagit mig en halvtimme. Det är så mycket jag skulle vilja säga och det är så mycket jag skulle vilja veta. Hur du har det och hur ditt liv ser ut. Jag vet ju så lite, egentligen ingenting. Jag saknar att allt inte är som vanligt, vilket bara är dumt eftersom det aldrig kan bli som det en gång var. Och idag är det definitivt inte som vanligt, för idag tyckte jag verkligen att jag såg James igen. Det är därför jag sitter här och skriver till dig.